Ja, alltså, den främsta likheten är ju att det här rör sig om ett utrotningskrig mot Ukraina från rysk sida. Putin och hans män är helt besatta nu av att Ukraina ska upphöra att existera som stat, vilket han har inte gjort någon hemlighet av under många år. Och under tiden så ska de ukrainare som inte accepterar detta utplånas. Man hör på rysk tv, de använder begrepp som utrotning. Alltså det är, man hör Hitler-Tyskland i bakgrunden hela tiden. Och det är inte bara i retoriken? Nej, och det hemska är att det inte bara är retoriken, utan att det är något bisarrt när man hör Ryssland tala om den judiske presidenten i regeringen i Ukraina som nazist. Begreppet nazist ur det ryska perspektivet idag är de ukrainare som vägrar erkänna att de egentligen är ryssar, därför att Ukraina finns inte. Och de ukrainare som vägrar erkänna att de är ryssar, de ska utrotas. Och när jag själv hört på rysk tv att folk säger, hur många rör det sig om? Ja, kanske 2 miljoner borde utrotas. Och resten ska då bli ryssar. Under tiden gör man ungefär som Hitler-Tyskland gjorde i Polen. Det vill säga man tar små barn, deporterar dem till Ryssland för att garantera att de inte ska kunna växa upp till att bli ukrainare, utan de ska bli ryssar.